Det var så roligt att se ert gensvar på videon när jag beskar vindruvan här längs stenmuren. Och det är så roligt att få göra de här videorna som är sånt som ni har frågat efter under flera års tid. Men många gånger när jag gör saker i min trädgård så råkar ju jag kanske vara ensam då och inte ha min redaktion här som kan hjälpa mig. Men nu fick vi till den här videon där jag beskar vindruvan. Och då uppstår ju naturligtvis en mängd frågetecken. Liksom, hur gör man fram till dess att plantan har blivit så här stor och att man kan börja beskära den ordentligt på sommaren? Hur gör man? Och jag tänkte att jag skulle återkomma till det ämnet idag och visa hur man gör när man har köpt en vindruvsplanta och satt ner den i trädgården. Hur handskas man med den då? Och då är det så lyckosamt så att jag har en jättefin grön druva som heter Lake Mont som jag köpte på Nordiska trädgårdar och som fortfarande står i sin kruka och ännu inte har blivit planterad. Och jag ska helt ärligt säga att jag vet inte riktigt vad jag ska ha den här än. Så att det ska jag fundera lite grann till, men det är ju ett bra exempel att kunna visa på. Och längs den här stenmuren så är min idé att jag ska ha druvor som är ganska hårt beskurna då, som är lätta att skörda och ger fin skörd här i det här varma läget. Så dels har jag den här onamnade sorten som var, som jag sa, det ett köp det var mitt första köp från en växt på webben. Och det var ju inte alls den sorten som jag hade beställt. Det är en liten grön druva med extremt mycket kärnor. Den mognar ganska sent, men den betyder mycket för familjen så den får vara kvar. Och sen har jag här en druva som betyder jättemycket för mig. För den här druvan fanns i mitt barndomshem. Så den har jag förökat med sticklingar. Och det är någon sån här, en staketdruva. Ingen av de finare sorterna. Den ger små lila druvor också med kärnor. Men som mognar i bra tid. Och den är väldigt populär bland mina barn att äta. Och den har inte beskurits på ett lika prydligt sätt utan den får liksom välla mer över stenmuren med de här långa rankorna så att den ligger ovanpå. Sen satte jag för ganska många år sedan en druva här. Så jag skulle ha 3 druvor. Och den växte jättefint de första åren. Och sen hände någonting i vintras så att hela växten dog och jag blev så besviken. Och det här är en sort som heter Dr. Schmidtmans sockerdruva. Och den ger gröna, små, väldigt, väldigt söta druvor. Så den skulle vara ett fint komplement. Så när den bara hade dött under vintern, fanns ingenting som spirade, så klippte jag ner hela plantan och tänkte, köper man ju en ny va? Det var det att när jag rensade häromdagen, titta, nu kommer det nya skott. Och det var efter att jag hade liksom rensat bort en stor del här. Och det här är ju skitkul så att fastän det såg helt dött ut ovan jord så fanns det kräm kvar i den här växten nedanför jord. Så att nu är det bara att börja om med den här växten. Och det är kul idag när vi ska prata just om hur man gör med sin vindruva när den är helt ny. För jag kommer att behandla den här växten nu precis som vore det en växt som kommer direkt från trädgårdsbutiken. När man ska odla vindruvor hemma så är det flera saker att tänka på. I själva verket är det väldigt, väldigt enkelt. Och jag tycker absolut att man ska köpa vindruvor. Det är så jäkla prisvärd växt. Man investerar, en planta kanske kostar, jag tror till och med att det stod på den här gamla lappen. Den här växten kostade 209 kronor. Och du vet ju vad vindruvor kostar i matbutiken. Så att under 1 månad, 2 månaders tid kunna frossa i hemodlade vindruvor. Olika sorter direkt från plantan, helt giftfria, ingen transport. Det är så himla suveränt. Så det är verkligen en bärväxt som är värd att satsa på. Du måste veta att vindruvor växer sjukt mycket. Man kan klippa i princip hur mycket som helst på dem. De är så otroligt tacksamma. Det växer och växer och växer och växer. Och det är mer regel än undantag att de växer ifrån än att man inte hinner sköta. Så du måste
sätta dem på en plats där du kommer till att klippa ofta på dem. Du måste ut och klippa på dem flera gånger om året, flera gånger under sommaren också. Och ha en plan för hur du vill att de ska växa. Och när du köper en vindruva i trädgårdsbutiken så kan den se ut så här då lite senare på säsongen. Ofta så är det en upprättväxande liksom stängel så här, en liten lian. Och när du får hem din planta så ska den sättas i jorden på en väl dränerad plats. Det betyder att jorden är genomsläpplig, att det inte står en massa vatten kvar. Så det ska liksom inte vara ett hål i en stor lerjord där vattnet blir stående. Då kan man istället grunda med lite grus eller sand eller någonting så att vattnet rinner undan från rötterna. Vindruvan vill planteras på en djup plats. Och den får djupa rotsystem som också suger upp mycket fukt långt ner i jorden. Så gräv ett djupt hål, sätt ner din växt. Och det gör då ingenting om den planteras djupare än vad den står i krukan. Sen binder du upp din vindruva så att den här liksom rankan har någonting att växa längs. En pinne eller ett växtstöd av något slag. Sen låter du din växt vara. Så om du köper en växt nu på sommaren så gör du ingenting med den utan bara låt den liksom växa. Och då ska du också planera din form. Hur du vill att den här växten ska utvecklas. Och här så kan jag välja att sätta min vindruva så att den får växa i en solfjädersform med många stänglar som växer upp och liksom täcker in hela den här muren. Men jag kan också göra som jag har gjort där borta, att jag har en huvudstam upp och sen så är olika liksom, etager, våningar så att jag kan låta olika grenar gå fram. Men det där är ingenting som man gör första året, utan första året ska växten bara etablera sig och då får den växa lite grann hur som helst. När det kommer vinter sen, växten går ner i vila, då kan man börja och frisera lite grann på sin växt. Och vill man ta det säkra för det osäkra så kan man ju vänta lite grann liksom in på vårvintern där. Men man ska absolut göra första beskärningen innan växten börjar att knoppas. För så fort den börjar växa så är det risk att de här grövre delarna släpper ifrån sig så mycket växtsaft när man börjar klippa i dem så att växten kan förblöda och helt enkelt inte klara sig. Så nu har inte jag bestämt än som sagt var den här växten ska vara, men när jag sätter ner den djupt i jorden och jag kommer att ge den ett stöd och sen bara låta den vara och utvecklas, etablera sig. Inte störa den med liksom att låta att jag klipper någonting i den. Men jag börjar då att fundera på hur jag ska beskära den. Och den här har ju ett väldigt, väldigt fint växtsätt redan, för den har ju fått nästan som de här våningarna, att man bara skulle kunna böja ut. Ser ni? Så den här skulle vara otroligt tacksam att bara behålla egentligen som den är. När den här huvudstängeln, den som växer rakt upp här, har nått sin fulla höjd. Låt säga att den skulle växa här längs stenmuren. Då klipper jag av den. Då får den inte lov att växa längre. Då låter jag istället de här sidorankorna växa. Om det är så att de skulle dra iväg och bli flera meter mycket längre än vad det är tänkt, då kan jag klippa av dem också. Men sen gör jag liksom ingenting mer. Utan då kommer fortsättningen år 2. Och år 2 så är det fortfarande fokus på att behålla den här formen som jag vill ge plantan när den så att säga är färdig. Inget fokus fortsatt på själva vindruvorna, att det ska bli skörd. För vindruvorna, de siktar vi på år 3. Så år 1, år 2 och kanske till och med år 3, beroende på hur utvecklingen har skett, är det fokus bara på att etablera plantan och se till att den får det växtsätt som jag vill. Så år 2, då har vi formen med de här rankorna som växer så som jag önskade. Jag binder upp dem och jag ser till att huvudrankan inte växer liksom på höjden utan tar bort allting då som är grönt. År 2 ser jag också till att alla små sidoskott som växer ut från de här rankorna som jag vill ska bilda formen, att jag tar bort dem också. Så att växten fortsatt bara fokuserar på att
utveckla liksom formen, strukturen för hela växten. Och lockas nu inte då år 2, början på säsongen eller under sommaren, att man ser de första vindruvorna och bara tjoho, nu kommer vindruvorna, vi låter allting vara kvar. Nej, nej, nej. Plantan ska bli större, den ska etablera sig, den ska få den här bra formen. Sen år 3, då är det dags att släppa fram en liten vindruva. Men det kan vi ta då. Så att när du har köpt en vindruvsplanta i butiken nu, ner med den i jorden, låt den etablera sig. Växer den för mycket på höjden, klipp av. Men i övrigt fokusera på att forma den så att den kommer att etablera sig bra sen. För min lilla planta här nu så återstår precis det arbetet också. Så jag ska välja ut en sån här ranka och satsa på. Vilken av dem ska jag behålla? Jag tror att det blir den här som växer så fint rakt upp och inte är skadad. Alla övriga som kommer här nere, de kommer jag klippa bort. Men jag ska vänta lite till så att jag ser att den där verkligen tar sig. Så väljer jag ut den och låter den slingra sig uppåt. Jag låter några av de här sidorankorna gå fram och välja hur jag vill forma dem på muren. Och så tar jag bort resten. Men den här huvudrankan, den gör jag ingenting med just nu utan väntar till nästa år. Så är planen för dessa, samtidigt som jag fortsätter att klippa i de andra vindruvorna. Och nu är det ju just i år en lite trist säsong för vindruvor, för då vill jag ha det varmt och soligt. Så de har inte alls vuxit så bra som de egentligen ska göra eller brukar göra. Men jag hoppas jag ska få lite skörd i alla fall. Ett tips är att på sommaren så är det många trädgårdsbutiker som rear ut sina växter. Så vill du komma över en fin vindruvsplanta till bra pris så kan du knalla iväg till någon som rear ut sina växter och köpa en vindruva. Och de kan se ganska liksom pissiga ut. Så länge det finns liksom något grönt på dem så kommer de att klara sig om du sätter ner den i jorden på en gång. Spännande och kul, och glöm inte bort nu också att vindruva, om man har många plantor, då kan man också torka till russin. Man kan göra druvsaft och såna här grejer, och man kan göra marmelader. Det är jättegott med hemodlade vindruvor. Så alltid värt att satsa på en vindruva. Och eftersom de också växer så bra på höjden så får man ju plats med dem precis överallt. Också i ett växthus. Lycka till nu med vindruvorna, så kommer jag tillbaka och gör en uppföljning och visar hur det har gått med de plantorna som vi kikar på nu. Kanske år 2 och 3. Tack för idag!